Typ börjar brinna. Ja, här. Här har vi ju perfekt användning till det. Du ska användas nu. Yay! Är det en nyhetshelikopter eller? Jag vill inte ha tillbaka den där, vad fan. Jag trodde jag skulle bli av med den där. Kan jag gå igenom här eller måste jag gå runt hela skiten? Nej då, jo, nej. Jo, nej. Jag måste gå runt. Jävla kråkjävel är ju här kvar. Ät inte upp mig. Oh, you unlocked it. Jaha, det var bara hit. Kanske hörde någon skrika i bakgrunden. Kan ni skita i direkt? För jag orkar inte redigera ut det. Kan inte typ krypa igenom hela helikoptern för att komma in? Skitsamma. Här kanske schackbordet finns. Nothing useful on the shelf. Här har vi någonting som glänser. Det är diamantnyckeln, så det är som. Men jag kan inte använda någonting. Trinus the Brave revives with two lights. Ah. Just det, nu måste jag gå och hämta den andra. Jag går och hämtar den andra juvelen innan jag tar nyckeln, för jag orkar inte göra något annat. Helt enkelt. Nyckeln är längst ner, så då får man sätta stegen alltså. Fan, där är ju en till skrivmaskin. Behöver jag lämna någonting? Smokey är nog bäst jag tar med mig faktiskt. För jag måste öppna någonting. Så, nu kan jag klättra ner här. Tror jag, hoppas det. För stegen. Så springer vi hit. Ja, då var här inne. Kanske är lite tråkigt att se på mig när jag, eller titta på när jag springer runt över hela jävla stället för att hämta juvel. Men så är det.
Så är det, helt enkelt bara. Bara bit ihop. Och jag gick in på fel ställe. Whoops, I'm not supposed to be here, guys, sorry. Jag tar inte upp de hela gröna än, utan jag väntar med dem. För jag har typ sett 4 stycken som ligger överallt. Som jag inte tar upp än. Det kan vara för jag inte behöver dem än. Men de kan vara bra att ha senare. Ja just det, den där. Brasan. Och sen måste jag springa tillbaka igen och lämna skiten. Tändaren. Vad är den jag använde? Ja just det. Jag trodde jag var tvungen att använda den igen. Så kolla om jag spelar in fortfarande. Nej, jag spelar in, jag spelar ut. Inte ganska länge. Så då måste jag bara springa tillbaka. Längdigt. Hitåt. Eller så går jag... Nej, jag tror det här är snabbare. Jag tänkte om jag skulle gå... taket för jag låste upp den dörren. Men jag tror inte det är snabbare dit, för då måste jag springa till andra sidan. Och gå in i den sidodörren där. Så jag tar stegen. Den tar jag. Forest run. Jag vet inte om jag ska spara nu. Den till Link Ribbon där, så va? Den kan vi lika gärna ta upp. Vi kör samma stil om ni vill. Jag kommer sökläsa och ni får paus om ni vill läsa hela. Så. Och statyerna. Eller statyn. Så nu kan vi egentligen hända någonting med den statyn. Sen kommer vi säkert få någonting. Ja, just det. Den. Så. Oh, en cutscene. Hoppas jag har plats nu för båda grejerna. Vad är det här för något? Ah, oh, King Plug. Fan också, jag måste ju ta upp den andra. Jag lämnar den där. Jag lämnar valven. Och det
ganska snabbt, för det var ju andra rummet där. Och så hämtade jag den där nyckeln och sen så sparar jag. Så kör vi. Det här låter som en ganska rimlig plan. För om jag behöver den så är det bara att springa och hämta den igen. Så. Så nu hämtar vi den där nyckeln. Men det var ju fan samma nyckel som förut. Det var ju... Ja, det kanske inte var samma storlek på den. Kanske. Det där var en spade förut. Så det här är... Jag tror det var diamant. Så jag kan öppna jävligt många dörrar med den. Två kanske. Det var vad jag kommer ihåg då. Så, nu springer och sparar. Och så sparar vi. All right, yes. Om ni gillar det. Jag kommer stänga av nu så. Det var för den här gången så det kommer nog bli ganska många avsnitt av det här så japp. Så om ni gillar det, subscribe gärna och låt mig få reda på, eller säg till mig om ni gillar den här serien, så ni 9 subscribers som jag har, jag älskar er alla, det är så jävla glad jag. Så Moonwalk. Men i alla fall, vi syns senare. Hej då.